Här kommer vi in och kan välja vilka grenar vi vill ha i de olika klasserna. Det här var ju en ungdomstävling plus med några få seniorgrenar. Och det vi har tänkt oss är att det ska finnas ett 100 meters lopp för män. Och samma sak för kvinnor. Jag scrollar mig ner och väljer det. I juniorklasserna däremot så har vi fler grenar som vi ska ha med. Så i 19-årsklassen så väljer jag. Vi ska ha med 100 meter, 3000 meter, längdhopp, faktiskt också en stafett, 400 meter och 800 meter. Jag väljer redan i P17-klassen vilka grenar jag vill ha med. Jag vill ha med längdhopp där också, 100 meter, 3000 meter, stafett, 400 och 800. Och gör samma sak för P15. Vill ha 100 meter, 3000 meter. Stafett. Längdhopp. 400 meter och 800 meter. Ta mig sedan neråt listan och gör samma sak för flickor 19. 100 meter. 3000 meter. Stafett, längdhopp, 4-800, 100 meter, 3000 meter, stafett, längdhopp, 4-800 meter. Vi hade ju även en flickor 15-klass. Men de grenarna är inte för ifyllda, så då trycker vi lägg till gren här. Vi lägger till de grenar vi vill ha i flickor 15. Vi ska ha 100 meter som är en löpgren. Fyller i rätt åldersklass, det var F15, tävlingsklass och kostnad och trycker på spara. Och upprepar sedan den proceduren för alla grenar vi ska ha i flickor 15. Och när du sen känner dig klar så kan du ta och kolla på kostnaden för varje gren, eller priset. I det här fallet så har vi ju fyllt i att vi vill ha stafett, och den tänker vi att för varje stafettlag så kostar det lite mer. Så att där är anmälningsavgiften 150 kronor. Går in och ändrar på priset. Och fyller i samma sak för de klasser som det gäller. Är du klar med att ha valt vilka grenar du vill ha med i din tävling och satt pris på dem, så går du vidare genom att trycka på nästa. Då får du upp en sida om tjänster i det här arrangemanget. Om du till exempel vill ha en t-shirt eller diplom eller vad det nu kan vara. I det här fallet så kan man beställa att få ett diplom på förhand. Då skriver du i, lägg till ny tjänst. Skriver diplom. Att man kan få beställa det för 15 kronor. Du trycker nästa och kommer vidare till kontakt. Och här ska det vara förifyllt. Den kontakt som gäller för klubben. Skulle det vara någon annan än den som är inloggad, så kan man gå in och ändra på kontakt. Men i det här fallet så stämmer alla uppgifter. Ibland kan det vara så att man har en medarrangör till den tävling man söker, och de föreningarna kan du fylla i här på sidan medarrangerande förening. I fallet med Boråsspelen så är vi i IK Ymer ensamma om att arrangera. Vi fyller alltså inte i, kryssar inte i någon annan förening här, klickar sen på skicka in och betala, eftersom det är en central sanktion och vi ska betala för här, den här tävlingen, för att söka sanktion för den här tävlingen. Fyll i uppgifterna här. Telefon. Adress.
e-postadress. Vi väljer betalningssätt, i det här fallet kreditkort, betalkort. Och eftersom det är en 2 dagars tävling så kostar det här 1000 kronor att söka. När du har tryckt skicka in och betala så kommer du in här på den externa sidan till PayEx. Där du ska fylla i kortnummer och korttyp. I det här fallet är det ett Visa-kort. Jag skriver i mitt kortnummer. Kortinnehavarens namn. Giltighetsdatum på kortet. Och den så kallade CVC-koden. Trycker sedan på betala. Då får du ett bekräftelse på att du har betalat och kan sedan avsluta sanktionsansökan för arenatävling på central nivå.